kul, för att det är påsk imorgon. Ja. Okej, börja leta. Jag tror påskharen såg någonting att det kan ligga där. Ska vi gå och kolla igen? Oj, det är vår mössa. Vi tappade. Okej. Kolla där. Kolla i dem. Oj, vad är det där? Anna, покажи. Visa oss. Har du hittat? Titta, du har hittat. Men konstigt, det låg inte där innan. Ja. Då är det påskhare som bussar. Ja, för jag bara tittar så uppe här. Och sen, och här. Och sen var den inte där. Wow. Vad är det för... Hej, покажи, visa oss. Vi vill se. Kinder surprise Maxi. Vad kul. Vad ska du säga till hare, påskhare? Tack, ha. Ska du säga hej då allihopa? Hej då! Det var Arild och mamma Ina!